Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska jag göra en snabb liten video på Indie Beauty, alltså Therese Lindgrens märke, deras nya bryngeléer. Och jag har köpt dem här helt själv. Och de här heter alltså 100% Vegan Up Your Brow Game Brow Fix. Och jag har köpt den i den genomskinliga varianten och i Armin som är den mörka varianten. Jag har inte ens tagit upp dem ur kartongen än. Jag har beställt dem ifrån Lyko. Jag kommer att lämna reklamlänkar här nere om ni är intresserade av det här. Jag älskar Indie Beauty smink. Alltså jag tycker att det är helt galet bra kvalitet. Jag tycker om färgerna på förpackningarna. Jag tycker att de gör sin smink så himla bra. Hudvården tycker jag är okej. Jag har använt kroppsvården nu i flera veckor. Den älskar jag. Men ansiktshudvården är inte riktigt för min hudtyp känner jag. Jag måste ha någonting att öppna de här med. Men sminket har jag varit all about. Så nu ska jag ta ut de här från då. Så här ser den alltså ut. Snyggt, det är en liten tub med ett silverlock. Det där var det Nessa då som är den genomskinliga. Och så tar vi Armin då. Och jag beställde de här från Lyko. De kom i Instabox. Och sen har jag inte hunnit att göra den här lilla videon. Men jag tänkte i alla fall att ni, det är många som har frågat vad jag tycker. Så jag tänkte att jag skulle göra en liten video. Plastförpackningar. Nu ska vi se hur den här lilla wanden ser ut. Jag har inte läst någonting om den här. Inte direkt gjort någonting eller. Utan jag såg Indie Beauty skulle släppa det. Man bara, oh okej. Okay. I'm going to buy that helt enkelt. Så det här är alltså Armin då. Oh, jätteliten liten pensel. Alltså verkligen ska jag visa er. Verkligen en super mini pluttig pensel. Vilket jag tycker är absolut bäst när man gör bryn. Den här ser ganska varm ut och vi får se hur den känns. Jag är svarthårig ju. Inte naturligt. Och jag har färgade svarta bryn. Men de är det mörkaste de brukar vara nu. Men jag tänker helt enkelt att vi testar hur den här känns. Spontant så gillar jag verkligen att den här lilla applikatorn är så himla himla liten. Det är nice när man gör bryn. Eller när man gör bryngeléer. Verkligen en varm färg. Eller alltså den är inte superkall. Men den kanske torkar ner lite. Lite mörkare eller så. Oh wow. Eller ska borsten. Inga som helst konstigheter. Jag undrar om det här är en sån här bryngelé. Den har inga fiber i sig vad jag kan se. Utan det är bara en färgad bryngelé. Vad jag kan se. Så är det lagom mycket produkt också tycker jag på själva applikatorn. Undrar om man kan göra strån med den här. Jag tar, nu ska vi se, jag tyckte att jag hade några sådana här. Det här är, nej det var fel. Where are you? There you go. Det här är en av mina favoritbrynpenslar, jag vet att den är superliten. Det här är 600 ifrån Makeup Store. Jag tar lite produkt här. På den här lilla, undrar om jag kan göra som strån, typ som Anastasia Beverly Hills senaste Dip Brow Pomade gelé typ. Jag ska bara se ifall det är möjligt. Ja, jag tror faktiskt det. Perfekt, då fyller jag i mitt lite här också. Då ska jag göra det, jag ska använda den genomskinliga på den andra sidan. Jag ska bara fylla i lite, alltså här uppe. Enda stället jag tycker om att fylla i mina bryn nu för tiden, det är precis här. Nu blev det väldigt mycket, den här färgen passar inte mig kan jag säga. För den är alldeles för varm, ni ser ju det typ där. Åt helskotta varmt. Men det är okej, vi testar ju mest här nu ju. Jag ska låta den där torka ner lite, under tiden så ska vi gå in med den ljusare. Jag vet inte vad jag tycker om det här. Ja, vi får se. Jag tar den ljusare, det här var inte samma pensel eller? Det måste det ju vara. Den här såg lite bredare ut. Den här är alltså genomskinliga bryngelén. Jag tror att det är den här varianten som flest vill ha. Absolut mindre produkt på den här. Det kan jag säga. Här kommer jag få gå i några gånger. Det gör i och för sig ingenting. Det finns ju ingenting som är värre än en brynprodukt. Jag får alldeles för mycket produkt. Eller bryngelé. Det får alldeles för mycket produkt. Den här kanske bara behövde komma igång lite. Nu fick jag betydligt mer. Jag gillar den genomskinliga bättre på mina bryn. För att som ni ser så blir jag väldigt väldigt varm av Armin. Och det kan ju vara så. Alltså med varm så menar jag att jag blir väldigt varm mot mitt svarta hår. Liksom kontrasten är verkligen stark. Jag vet också inte riktigt hur jag fick färg så där långt upp. Men det är lugnt, jag ska ju bara testa de här några minuter här nu. Sen ska jag faktiskt tvätta av med mitt smink. För jag sitter ju i karantän hörni. Så jag får inte ens lämna mitt hem just nu.
Jag ska låta de här, jag går off cam och låter dem här torka, vänta 5-ish minuter. Och så får vi se hur de känns liksom på brunet när de har torkat ner lite. Okej, nu har jag väntat i ungefär 6 minuter. De har inte blivit crusty, alltså ni vet att de blir, kan bli så här, ni vet, som att man har ett limlager på. De känns faktiskt väldigt lite i brynen. Jag älskar det genomskinliga, hur det är applicerat på. Det syns, tycker jag, att det färgade kändes lite fel färgen för mig. Det syns ju också så här, men det känns också som att man kan använda dem på huden med en liten pensel om man bara behöver fylla i något litet. Vilket jag tycker är bra, och då tänker jag då på den färgade. Men de ser ut att hålla väldigt, väldigt bra. Det blir inte kladdigt när jag pillar i dem. Jag tror att det här kan vara väldigt, väldigt lovande. Och det som i alla fall verkligen taggat igång mig är ju det faktum att den här lilla borsten. Men alltså, är de likadana? Jag tycker de ser lite annorlunda ut. Är det för att den här är... Nej, de är likadana. Jag tyckte att de såg så annorlunda ut, men det är nog för att Almin har färg i sig. Nu ska vi se så att jag stoppar i rätt här. Det blir ju tråkigt om jag stoppar i den bruna eller den genomskinliga. Men ja, jag tycker om dem. Det kan vi lätt säga. Jag lovar att uppdatera er på mina sociala medier, alltså typ Instagram, story på Instagram, kanske i flödet, någonting här på YouTube i kommande videor, vad jag tycker om dem, hur jag tycker att de håller. Men spontant, jag tror att många ville se färgskillnaden då, eller färgerna, och hur borsten verkar. Det känns jättelovande. Det jag också skulle titta på att det är 4 ml i den här. Om jag jämför med någonting, jag har en MAC bryngelé här, så är det 8 gram i den här. Ja, det är gram och milliliter, räknar man verkligen på samma sätt då? Det tror jag inte, men det känns ju som att det är ganska mycket mer produkt i MAC-varianten. Men den är också ganska mycket dyrare, eller inte så mycket dyrare förresten. Men hur som helst, så bra betyg från mig, första intryck givetvis. Ska bli kul att testa de här mer. Är ni taggade på Indie Beauty? Vill ni se mer Indie Beauty på kanalen, glöm inte bort att lämna en liten kanal. Tack så, en liten kanal, en liten kommentar här på min kanal givetvis. Tack så mycket för att du tittar på den här. De här får Maggie approved vid första anblick. Vi får se hur de känns över tid. Ha en jättebra dag och sen ses vi igen i min nästa video.